att ni spelar in. Ja må han leva, ja må han leva, ja må han leva ut i hundrade år. Ja visst ska han leva, ja visst ska han leva, ja visst ska han leva ut i hundrade år. Ha det nära en gång. Det var väl en liten överraskning. Det var en överraskning, ja. Vet du vad det är för dag idag då? Tjena, tjena. Ja må han leva, ja må han leva, ja må han leva ut i hundrade år. Ja visst ska han leva, ja visst ska han leva, ja visst ska han leva ut i hundrade år. Han lever! Bra! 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 Bra!